Sådär, nästa talare är göteborgare. Tyrone Martinsson, och du forskar kring fotografins historia och samtid. Du är... Förlåt, jag tappade bort helt med texten. Du är fotograf på... Du får nog hjälpa till här nu lite. Jag är på... Universitetslektor i fotografi vid Göteborgs universitet. Där kom det. Och du ska tala om din forskning kring fotografi i polarområdena. Varsågod, ordet är ditt. Tack för det. Hör ni mig? Ja. Jo, jag får tacka för att jag fått komma hit. Det är jättespännande. Det här är ju en... Alltså det är ett område som jag jobbar med, kan man säga, snarare än kanske inom då. Och det gör jag som forskare. Jag har jobbat ganska länge då med just historiskt material som bas för min forskning då. Och det började egentligen med att jag arbetade med ett väldigt känt svenskt material för min doktorsavhandling. Den gjorde jag i London på University of Westminster. Och den handlade då om att med digitala verktyg gå in och titta på ett historiskt fotografiskt material och sen arbeta med berättelsen om det här materialet. Sen blev det mycket mer än så eftersom det visade sig att det fanns inte så mycket gjort på just de här bilderna. Och det här är då fotografierna från den väldigt kända svenska polarexpeditionen, Andrés polarexpedition. Det var med luftballong försökte ta sig in mot Nordpolen. Och det handlar om fotografen Nils Strindberg då, som jag sen har återvänt till i olika sammanhang. Det här materialet digitaliserades i samband med att jag arbetade med min avhandling. Och jag jobbade väldigt i samverkan då med Centrum för vetenskapshistoria på KVA i Stockholm. Där de här negativen ligger i original. Och sen sköttes då digitaliseringen av ett litet företag i Jönköping som heter Proffskopia. Och det gjorde man på uppdraget av Gränna museum. Och det var också med dem som jag jobbade väldigt mycket med den här berättelsen. Och det man kan säga då var ju att, jag reflekterade lite över det när jag suttit här idag, att det var en väldigt annan diskussion. Det här är ju 15 år sedan ungefär då. Kring just hur den här tekniken användes, vilka möjligheterna var och så vidare. Och det som jag tycker är lite spännande idag är att det här med den digitala teknikerna är ju liksom vår vardag idag. Och det är de teknikerna som vi använder. Det var det inte helt självklart för bara 15 år sedan. Så att det har hänt ganska mycket och det har varit en fantastisk utveckling. Det jag i övrigt gör är att jag arbetar med arkivmaterial från hela världen. Dels då svenska arkiv, men också utländska. Och som forskare idag så har man ju den fördelen att jag kan sitta vid min dator och besöka väldigt många av de här arkiven. Just det här är ett projekt som jag håller på med. Jag har jobbat väldigt mycket med Svalbard. Och det handlar också om historien om Spetsbergen. Jag jobbar ganska mycket med Norge, med norska kontakter på Norsk Polarinstitut i Tromsø. Och även där så arbetar vi med historiskt material som vi bearbetar. Sen arbetar jag ju väldigt mycket med att ta ut det här materialet i fält. Jag ska återkomma till det. Att helt enkelt ta med sig historiskt material till den plats där det en gång producerades. Och sen använder vi det i fotografi som jag återkommer till strax. Men det här det är ett projekt som också handlar om historien om Spetsbergen fast genom kartorna och visuella källor. Jag brukar säga att jag är en praktiskt baserad fotohistoriker. Men det menar jag att just att jag arbetar lika mycket ute i praktiken som jag gör kanske då i de mer traditionella historiska eller sätten att arbeta som historiker. I det här fallet så handlar det egentligen om att berätta historien från den första kartan. Nu ser man det här lite dåligt, men det här är alltså normalt sett är det en print som är något större än det här som ni ser här då. Och den håller jag på att omarbeta nu eftersom det här är ett material som gjordes för ungefär 5 år sedan nu. Och jag kan idag då jobba med mycket mer material. Och då är det den första kartan längst upp till i vänstra hörnet där är från 1598. Just den där som är här hämtade jag från Nationalbiblioteket i Madrid. Och sen längst ner till höger så är det en karta som kommer från Nansen-institutet.
Och det är då Nansens karta från 1920. Och där dyker då namnet Svalbard upp. Och det här är ju en politisk historia som inte är ämnet för dagen här. Men det vill säga i alla fall att emellan de här två kartorna så finns det ett stort antal olika arkiv världen över som då sitter på de här digitala versionerna utav det här materialet. Och det är för oss som jobbar med det här ovärderligt idag att kunna få tillgång till det materialet på det sättet. Dels så enkelt, men också att få se det. Jag jobbar med några källor, bland annat det här projektet är tanken nu efter ett antal år att det ska kunna bli en uppdatering av en holländsk bok som kom 1919 av en man som heter Wider som då gjorde en stor studie på just karteringen av Spetsbergen. Och det jag har sysslat med under några år, lite vid sidan av allt annat egentligen, det är att försöka helt enkelt hitta alla de kartor som Wider beskriver. Samla dem digitalt för att sedan kunna uppdatera den här boken. Och det har jag nu gjort då i princip. Ska jag kunna säga att jag har nästan alla kartor. Så det är ett bokprojekt som är på gång. Annars så arbetar jag ganska mycket med just det här att presentera materialet. Att föra fram berättelserna om platser. Och i mitt fall så handlar det väldigt mycket om glaciärer. Och platsen där jag jobbar är då Svalbard och det har blivit lite av en slump kan man säga. Jag jobbar tillsammans med en kollega sedan många, många år som heter Per Holmlund som är glaciolog, professor i glaciologi vid Stockholms universitet. Och vi arbetar tillsammans med just den här typen av historiskt material som vi dels är intresserade av i form av fotohistoria. Det är ett stycke svensk fotohistoria som vi har nu avslutat ett stort projekt kring som jag alldeles strax ska visa er. Men vi arbetar också med fotografier som data och där vi kan använda då både kvantitativt och kvalitativt egentligen fotografier, historiska bilder som grund för att se förändringar över tid. Och det handlar ju bland annat om hur glaciärerna smälter på Svalbard. Just det här är ett sätt att arbeta med en slags collagemetod då för att kommunicera det här. Alltså hur berättar vi då också publikt om det vi gör? I normala fall så kanske man ser mycket av den här klimatforskningen i form av grafer, i form av tabeller, siffror och så vidare. Och de är väldigt viktiga, men de är svåra att omsätta ibland i mycket mer publika sammanhang. Och framförallt också då om man vill försöka förmedla det som faktiskt händer idag. Och just Arktis är ju en plats där det går väldigt fort. Den här bilden gjordes till en utställning som var på Hasselblad. Ursprungligen så öppnade den här utställningen egentligen i Gränna då, 2014. Där hängde den i ett år. Sen hängde den här i Göteborg en bit på vårkanten i en annan version. Och förra året så hängde utställningen uppe på Polarmuseet i Tromsö. Och just den här bilden innehåller då lite av de gamla kartorna och berättar egentligen historien om en specifik glaciär som egentligen visade sig vara två. Och det är egentligen så här att det här kan man säga är det första porträttet av en enskild glaciär på Spetsbergen. Och den svartvita bilden som är då nummer två underifrån, den är tagen av en norsk konstnär som heter fotograf som heter Anders Berg Vilse då. Och den bilden kommer från Norsk Folkemuseum. Men jag tänkte att jag skulle prata lite mer idag om ett projekt som vi just har avslutat och som egentligen går in i en ny fas kan man säga, där vi fortsätter arbeta med det här materialet. Och det är, precis som det står här i titeln, Svensk polarfotografi 1861-1980. Det här projektet kom sig av att jag och Pelle Holmlund egentligen började prata om just alltså, hur kan vi använda och arbeta med de här svenska historiska bilderna från polarforskningen då. Vi var ju intresserade av att kunna använda dem i olika sammanhang i vår forskning och i gemensamma projekt. Men vi var också intresserade av att försöka inventera var de här bilderna finns och hur mycket material som finns. Vem har tagit bilderna och så vidare. Och då började vi att arbeta med ett projekt som kom att involvera ett antal olika institutioner. Och det här finansierades av Vetenskapsrådet. Och det var då, vi jobbade, Pelle i Stockholms universitet, jag från Göteborgs universitet. Men sen var det då Uppsala universitetsbibliotek.
Det var också Center för vetenskapshistoria vid KVA och Naturhistoriska riksmuseet. Det var de grundinstitutionerna som var inblandade i det här projektet då, och som har varit det ända tills den nu tog slut här förra året. Och resulterade då bland annat i den här boken som heter Frusna ögonblick, och som är då, kan man säga, lite utvalda godbitar ur ett väldigt omfattande material. Det ligger idag i en databas som heter Alvin. Och det har en projektledare som heter Anna Klärborn som finns i publiken här. Och vi har varit väldigt, väldigt nöjda med att jobba med det. Och det finns ungefär 7000 poster idag i Alvin som berör det här projektet och det här materialet. I övrigt så finns det över 80 000 poster i Alvin. Det är en väldigt stor databas som är en nationell databas. Men då, driften av det här ligger då på Uppsala universitet. Och för oss så var det väldigt viktigt att ha någon sån bas att arbeta med där vi kände att det här är långsiktigt. Det här är ingenting som kommer att där vi kommer att känna att vi behöver vara rädda för att det här helt plötsligt så skär man bort det här, va? Eller det här materialet kommer att försvinna. För det som var viktigt för oss är att kunna bygga en databas som kan användas för framtida forskning i olika sammanhang. Och från vårt håll så handlade det om miljö- och klimatdata i bilderna. Det var så det började, det var grunden för projektet egentligen. Men sen visade det sig då att det fanns så mycket mer. Det fanns ju helt enkelt jättemycket fotografiskt material som inte hade blivit så känt. Och vi tyckte då att det fanns mycket som man kunde ta fram till allmänheten, men också öppna upp som en möjlighet för olika typer av forskningsinsatser i den svenska, inte minst den svenska fotohistorien. Och bara som ett exempel tänkte jag skulle börja med då, vi jobbar ju med Arktis och Antarktis i det här projektet. Men när det gäller Arktis då, så är svenskarna faktiskt väldigt, väldigt tidiga med fotografi. Och det är lite grunden också för det här projektet, kan man säga. Starten handlade bland annat om de här väldigt tidiga bilderna. Och en av de bilderna tas av den här mannen som då heter Axel Goes. Han var då naturvetare och läkare och följde med Otto Torells expedition till Spetsbergen 1861. Och det är väldigt tidigt för att fotografera i Arktis. Och när det gäller bilderna på Svalbard, så vad vi vet idag så är det de första bilderna som tas där uppe. I alla fall från en skandinavisk horisont. Och det här är en av de bilderna. Den här bilden just är exakt varför den ser ut så här, det vet vi inte. Det här materialet ligger på KVH, på Center för vetenskapshistoria. Och det ligger faktiskt inte i Alvin än så länge då. Det som vi egentligen utgick ifrån, det var en panoramabild som var publicerad. Och det är då egentligen den första relationen, kan man säga, mellan en sån här expeditionsfotografi och bokform i Sverige. Den boken kom 1865. Och det var då en bild som Axel Goes hade tagit, som man då hade litograferat och gjort ett utvikspanorama på. Så vi tänkte oss att vi skulle försöka hitta det panoramat. Och det kan jag direkt säga då att det har vi inte gjort. Vi söker fortfarande och hoppas fortfarande att vi ska hitta grunden för det panoramat då. Däremot hittade vi ett annat panorama som då Goes har tagit. Och det här är en detalj ur det, och så här ser det ut egentligen då. Och det som är lite spännande med det här, det är också att just den här expeditionen 1861, den är också lite av en brytpunkt. Eftersom den har egentligen med sig en konstnär då, som heter von Ylen, som skulle dokumentera expeditionen då, vilket ju var väldigt vanligt för den här tiden. Och samtidigt då så har den här då unge läkaren med sig en kamera. Och det finns egentligen bara små referenser i den här boken till fotograferande. I samband med att vi arbetade med det här materialet då, så är vi också ute i fält och jobbar. Och vi har ett projekt som pågår just nu som just arbetar med att försöka kartlägga glaciärer. Och där använder vi och utgår från historiskt material som också är före fotografin då.
Så det ni såg tidigare här var väldigt tidig fotografi. Det här är då ett material som kommer från en brittisk expedition 1818. Just den här bilden finns på Maritimmuseet i London. Och den tog faktiskt ett tag att hitta. Den finns också publicerad som en utvik i en bok då. Men originalbilden fanns på Maritimmuseet. Och det här är då den undre bilden där är en vy ungefär i den position där det fartyget låg som då 1818 var basen för den här bilden gjordes av en man som heter William Beechey. Och just det brittiska admiralitetet hade väldigt ofta med sig konstnärer, men man hade också tränat sina officerare för att göra den här typen av material. Och det här är då en bild också från 1818 som gjordes av en man som heter Charles E. Palmer. Den här bilden kommer från National Archives i London. Och National Archives har ju en väldigt fin funktion för sådana som mig då, där man går in och letar upp de här bilderna. Sen gör man bara en beställning på att få den här bilden digitaliserad och man betalar då 10 pund och så får man den skickad till sig. Priserna för den här digitaliseringen och tjänsterna kan ju variera. Men jag är förvånad över hur ofta de är gratis. Framförallt då om man också skickar med en beställning eller skickar ett mejl och säger att jag är forskare, jag vill göra det här och det här och det här. Så får man ofta använda materialet utan kostnad om det är digitaliserat. Det var bilden i mitten där som vi letar efter. Det är då en bild från en fjord som heter Magdalenefjorden uppe på Spetsbergen eller på Svalbard. Och den tas då 1861 och den här mittenbilden där är då gjord efter fotografier av den här Axel Goes. Och det ser man också väldigt tydligt. Jag refotograferade den bilden, alltså tog den bilden igen 2012, den undre bilden där. Och det är så här vi använder materialet, vi tar med oss det ut. Jag nämnde den här databasen då, och den heter då Alvin. Det är säkert många av er här inne som redan känner till den. Nu finns det då ungefär 7000 polarrelaterade bilder att ge sig på om man vill. Kvaliteten på de här bilderna är ofta fantastisk. Och det finns hur många olika ingångar som helst egentligen i det där materialet. Vi har ju då arbetat med lite olika kategorier och försökt liksom att skaffa någon slags form av möjlighet till överblick. Man kan i alla fall söka sig fram i det här materialet då. Den här bilden är från 1898 och från den plats där Andrés polarexpedition utgick då. Så det här är då spillröret av ballonghuset som vi ser här. Den här refotograferade vi förra året. Och det ser ut så här idag då. Det finns en norsk historiker som heter Per Kyrre Reimet som jag arbetar med som nu sitter och detaljstuderar den här bilden. Mycket på grund av att han är intresserad av just hur till exempel det här, den här typen av virke och så vidare återanvändes här uppe. Man följer alltså spåren ifrån till exempel det här bildmaterialet då, där man kan hitta i hytter och så vidare hur det här har använts. Det här är från något som heter Kap Tordsen och det var då basen för den svenska stationen 1882-83, det första internationella polaråret. Och den här stationen, mätstationen som är på ett berg ovanför den här stationen då, användes av Salomon August André. Och det var då första gången han var i Arktis, andra gången gick det ju inte så bra då. Den här besökte vi också då förra året, den här platsen. Men för att ta ett litet exempel bara, så det själv har jag letat efter en väldigt speciell bild väldigt länge. Och man kan säga att upplösningen till det kom nu här i dels förra året och sen i samband med arbetet med just den här att få in de här bilderna i den här databasen då. Och det är en annan fotograf som ligger till grund för den historiska bilden som jag då har letat efter. Och han heter Axel Envall. Han var också läkare. Och det här är 1872-73. Han följde med Nordenskölds övervinteringsexpedition till Svalbard. Och här ser ni nu hur det ser ut när man är inne i Alvin. Man söker på Axel Envall. Får upp bilder. Man kan gå mer in i detalj på dem. Jag vet att Alvin har fått en liten ansiktslyftning så det ser inte exakt ut så här längre. Men det ser bättre ut. Ja, men det var de här bilderna jag hade. Och så där ser det ut. Och när man har kommit hit, då kan man välja att ladda ner den här bilden.
Det här tycker jag är en fantastisk funktion och uppskattar det i alla sammanhang när det kommer till digitala arkiv. Att man kan få ner en högupplöst bild. Men som forskare så finns det absolut inget värre när man är bildforskare då. Att komma till ett arkiv och inse att här ligger det material jag letar efter. Men det ligger i dålig upplösning eller i bara någon slags liten bild som man får tillgång till. Och sen ska man gå igenom en lång process för att försöka få tillgång till de här bilderna då. Så det här är exemplariskt. Vad är det vi gör då? Jo, det är så här att när vi tar de här bilderna så måste vi helt enkelt ut. Vad vi vill göra är att vi vill använda dem för att skapa tidsserier. Och det handlar ju egentligen om att försöka hitta platserna där den här bilden togs, ta bilden igen då. Och vad vi gör är att vi försöker att skapa inte en relation mellan en bild då och en bild nu, utan vi försöker skapa tidsserier där vi kan se den bilden som ligger längst bort i tiden, och sen försöker vi hitta bilder som följer så tätt som möjligt, så många år som möjligt, så många bilder som möjligt fram till idag, för att kunna få en mycket bättre överblick över till exempel när ökar avsmältningen och så vidare. Och det här är en funktion som vi har kallat den egentligen för, vi har bara ett engelskt namn på det, och det är Glaciers Visual Appearance, alltså egentligen hur vi ser glaciärerna. Så det är liksom ett sätt att använda det här materialet. Sen kan man använda väldigt många andra då. Och det som är väldigt spännande idag för oss, det är att vi också har med oss en yngre generation forskare som använder lite andra tekniker. Vi jobbar mycket med drönare idag till exempel för att kunna få ett annat perspektiv också. Och i det sammanhanget kan man också använda historiska bilder som fotograferas. Till exempel så är många av de här bilderna tagna från bergstoppar. Och det är inte alltid vi har tid. Det är inte alltid vädret tillåter oss, eller att vi ens hittar en säker väg upp i den här terrängen för att ta den här bilden. Men det löser man med drönaren då. Och det ni ser han har på huvudet där är då en VR. Så han ser det här i 3D. Han flyger alltså med drönaren och ser då i 3D det drönaren ser. Och det håller vi på att jobba med nu. Att kombinera då de här olika teknikerna. Men allting bygger egentligen på ett historiskt material som kommer från en mängd olika arkiv. Man ser faktiskt drönaren, men den ligger där uppe, som en, man kan tro det är en fågel. Men den ligger alltså ovanför glaciären. Och sen så får man då bilder. Och det här är den glaciär som då Envall fotograferade. Vad vi letade efter var någonstans hade Envall stått. Och jag hade suttit med kartor, och 2012 när vi var här uppe så kunde vi inte gå hit. Vi hade en liten båt, vi låg 3 veckor ute på en ö här ute. Men det låg massor med is, vi vågade inte gå in för att kunna slå sönder propellen på vår motor. Och det här är i alla fall en vade som då är byggd av Envall. Och den här bilden var det som vi letade efter. Och den platsen ser idag ut så här då. Nu är det här en väldigt speciell glaciär som vi också med hjälp av den här drönaren och med hjälp av de historiska bilderna har kunnat göra beräkningar på. Och det visade sig att den här glaciären har faktiskt rört sig något framåt istället för bakåt under de senaste 50 åren. Så att man kan också göra en hel del upptäckter i det här materialet med hjälp av de historiska bilderna. Och med hjälp av historiska bilder så kan vi också idag göra 3D-modeller. Och det som vi arbetar med just nu är tanken att kunna rekonstruera en hel fjord. Där vi ska kunna göra så att man kan gå in i fjorden, hur den såg ut. Till exempel i slutet av 1800-talet. Och sen kan vi då rekonstruera den här fjorden den ser ut idag. Vi kan också använda oss av VR-teknik för att åstadkomma detta. Men återigen så är det helt beroende av att vi har långa serier av historiskt material. Envalls bild hängde då dessutom ihop med ett panorama. Som ser ut sådär. Och det här är mer traditionell fotografi, traditionellt sätt att använda ett historiskt material för att kunna se just förändringar över tid. Ja, det var de exemplen jag hade. Tackar för det.